Välkomna idag till ett spännande tema som vi ska se på tillsammans här. Både ni som är här och ni som följer med oss via internet. Temat för idag, eller titeln, har jag ett Vad händer efter döden? Och vi ska se på vad Bibeln har att säga om det här viktiga temat. Men före det vill jag bara hålla en bön. Kära himmelske far, jag tackar dig för möjligheten vi har tillsammans att kunna studera ditt ord. Jag ber att du ska tala till oss alla och tala genom mig. Jag ber att det ska vara dina ord och inte mina egna. Välsigna den här stunden och be om Jesu namn. Amen. Ja, för ett par veckor sedan när jag började be om och tänka på vad jag skulle tala om, så kom det här temat till mina tankar. Och jag hade ingen aning om då att igår så dog min farfar. Så det är väl ett tema som är ganska nära mig och min familj då just nu. Och vi ska se nu vad Bibeln har att säga. De kristna i den antika medelhavsvärlden, de använde så kallade katakomber. Det är ett nätverk av underjordiska utrymmen som man använde på i den antika medelhavsvärlden till begravningar de första århundradena. Och under tider av förföljelse så blev dock det här till något helt annat. För det blev till tillflyktsplatser där man kunde gömma sig och vara trygga, eftersom de här begravningsplatserna skyddades av romersk lag. Så när kyrkorna ovan jord förstördes så möttes de kristna i de här underjordiska utrymmena, och det blev till kapeller. Och år 200 efter Kristus så hade de kristna grävt nästan 1000 kilometer med gravar både i och runt Rom. Men så småningom så expanderades de här katakomberna, och det blev faktiskt flera olika nivåer. Det blev trappuppgångar och så vidare. Så medan romarna föredrog kremering, så använde de kristna, eller följde den praxisen då, att lägga de döda i katakomberna, som de kallade för kajametria, som är grekiska och betyder sovplatser. Vilket illustrerade vad man som kristen på den tiden trodde om döden. Att döden var bara en sömn till uppståndelsen. Döden är ett relativt mycket diskuterat tema idag. Men ett väldigt missförstått tema. Och för många så förknippar de det här med mystik. Det är något liksom väldigt okänt, eller det kan vara något skrämmande. Sen finns det de som tror att deras avlidna familjemedlemmar inte alls är döda, utan lever vidare i en slags annan dimension. Men, säger du kanske, spelar det verkligen någon roll om vad man tror om det här temat? Vad man tror händer efter döden? Absolut, säger jag. Jag skulle faktiskt vilja säga att en fel förståelse av det här temat kan leda till att man går miste om evigt liv. Och jag hoppas att du kommer att se det när vi ser på vad Bibeln har att säga om det här temat. Så låt oss komma tillbaka till just det där. Men varför är det så mycket förvirring egentligen bland kristna som tror på samma bibel? Vi ska inte gissa oss fram till någonting här, utan vi ska låta Bibeln tala för sig själv. Så låt oss gå till första Mosebok. Om ni har en bibel får ni jättegärna följa med här. Några texter kommer på skärmen. De flesta referenser kommer åtminstone på skärmen. Så första Mosebok kapitel 2 vers 7. Och där läser vi: och Herren Gud formade människan av stoft från jorden och blåste livsande i hennes näsa, så blev människan en levande själ. Så den här texten är väldigt viktig, för att här ser vi hur människan skapades.
Och för att kunna förstå döden fullt ut måste vi förstå hur människan blev skapad. Och vi ser här, vi kan göra en slags ekvation från den här texten som gör det kanske lättare att förstå. Och det är att stoft, alltså jord kan vi säga, plus livsande från Gud är lika med en levande själ. Är ni med på den ekvationen? Gud tog stoft eller jord, han blåste in sin livsande och då blev människan levande. Men vi ska lägga märke till att det står faktiskt att människan blev en levande själ. Och det är väldigt viktigt att förstå det här. För att ordet själ används flera ställen i Bibeln faktiskt. Där man istället kan byta ut ordet till människa. Så en själ är enligt Bibeln, enligt den här texten, egentligen en levande människa. Där man har både kropp och andetag. Så vi kan göra en annan ekvation här som kanske gör det tydligare. Kropp plus andetag är lika med en levande människa, eller då levande själ. I Hesekiel kapitel 18, vers 20 så står det: ty vilken själ som syndar, hon skall dö. Och Paulus säger i Romarbrevet kapitel 3, vers 23: alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Så alla är vi levande själar. Vi har syndat och vi förtjänar döden. Som Paulus också säger i kapitel 6, vers 23 i Romarna. Syndens lön är döden. Men kanske någon säger, står det inte i Bibeln att vi är odödliga? Det gör det faktiskt absolut inte. Det står tvärtom faktiskt. Gud ensam är odödlig, står det i 1 Timoteus kapitel 6, vers 16. Så om Gud ensam är odödlig, då kan inte människan också vara odödlig. För är man odödlig, om man tror att människan är odödlig, då tror man med andra ord att nej, men vi dör, så dör vi egentligen inte. Vi dör för det här livet, men vi kommer liksom leva vidare. Men Bibeln säger, Gud ensam är odödlig. Så vad händer när vi dör? Nu har vi sett på hur vi blev skapade. Så kom ihåg den här ekvationen. Skriv gärna ner den. Det sätter fundamentet för det vi ska se på här nu. Så vad händer när vi dör? Predikaren kapitel 12, vers 7. Om ni ser här på skärmen. Stoftet vänder tillbaka till jorden som det en gång kom ifrån. Och livsanden vänder tillbaka till Gud som en gång gav den. Så ser ni här att det här faktiskt, döden, det är en reverserad process av hur människan blev skapad. I flera översättningar så står det inte livsande, det står ande. Och det gör det lite mer svårförståeligt för oss kanske. Det gör att man kanske tror att, ja men okej, okay, anden, ja men då, anden försvinner. Ja men då lever man kanske vidare ändå. Men som sagt, vi såg just att Gud ensam är odödlig. Men om vi minns hur Gud skapade människan så blir det här kristallklart. Så alltså Gud var den som gav livsanden. Men när människan dör så går livsanden som Gud gav, vi andas, den går tillbaka till Gud som gav den. Det här ordet för livsande eller ande på hebreiska är ruach. Och det betyder ande, luft eller vind. Det är precis det som Gud gav oss när han skapade människan. När man dör så blir kroppen, som ni alla vet, till jord igen. Som vi läste här också då. Så vi kan säga då att död är den motsatta processen av skapelse. Och det är ju inte så, som sagt, att själen bara far iväg någonstans. Vi såg att Bibeln tydligt säger att människan blev en levande själ. Själen på så sätt slutar att existera, precis som när man släcker ett ljus. Vart försvinner det? Nej, men det slutar existera.
ska se på några fler texter här. Predikaren kapitel 9, vers 5-6. De som lever vet att de måste dö, men de döda vet ingenting. Det står att de vet någonting, de vet ingenting. Ingenting. Och de får ingen lön mer, ty minnet av dem är glömt. Deras kärlek, deras hat och deras avund finns inte mer. Aldrig någonsin mer får de ta del i vad som sker under solen. Jag tycker den här versen är väldigt tydlig. Det säger inte bara att de döda inte vet någonting. Det säger att de får ingen lön. Vet ni vad Jesus sa? Vi ska komma tillbaka till den texten. När jag kommer tillbaka så har jag min lön med mig. De som dör, står här, de får ingen lön. Inte än. De som dör i Kristus kommer få sin lön en gång. Uppståndelsen och evigt liv. Och sen finns det inga emotionella, inga känslor involverade heller. Ingen kärlek, inget hat, inget avund, ingenting finns. Och väldigt tydlig text. Ett par texter till här. Jobb kapitel 27, vers 3-5. Jobb 27, vers 3-5. Och det står så här: så länge min ande är i mig och Guds livsande i min näsa, skall mina läppar ej tala orättfärdighet eller min tunga tala svek. Aldrig kommer jag att ge er rätt. Till min död vidhåller jag min oskuld. Och poängen här är att han beskriver då hur Guds livsande är i hans näsa. Och så länge han har den så är han vid liv. Och när han inte har den, ja, då är han död. Det vill säga, så länge vi kan andas, så länge kroppen fungerar, så är vi vid liv. Men bryts den här ekvationen så är vi döda. Jakob kapitel 2, vers 27 står det att liksom kroppen utan ande är död, så är tron utan gärningar död. Så vi behöver de här två komponenterna, kropp och livsande. Har vi inte de två, då är människan död. Så ingenstans i Bibeln står det att anden liksom ska ha fått något liv efter att man dör. Om du tar en dator eller en telefon utan strömkälla, så kan inte den här komponenten ge någon som helst information. Den är, kan vi säga, död. Och det använder vi ju också när batteriet är slut på telefonen, så säger man ofta telefonen är död. Den kan inte ge någon information. Du kan inte använda den. Så det första jag vill att ni ska komma ihåg av det jag har sett väldigt tydligt från flera bibeltexter är att de döda vet hur mycket? Ingenting. Och människan lever inte vidare efter döden. Men så säger man kanske, kommer inte goda människor till himlen när de dör? Tror ni, låt mig ställa en fråga som vi ska tänka på här. Tror ni att kung David blev frälst? Jag tror de flesta tror det. Ja, om man har läst Bibeln, David kallades för en människa efter Guds eget hjärta. Han blir frälst. Men vad står det i Apostlagärningarna kapitel 2, vers 29 och 34? Det var nämligen förvirring på Bibels tid också om dödens tillstånd, precis som det är idag. Och i Apostlagärningarna kapitel 2, vers 29 och 34 så står det: mina bröder, jag får väl öppet säga er att vår stamfader David är både död och begraven. Hans grav finns ibland oss än idag. Vers 34: ty David har inte farit upp till himlen, men han säger: Herren sade till min herre, sätt dig på min högra sida. Så poängen här är, David, han ligger fortfarande i graven. Han är död och begraven till dagen idag. Han har inte farit upp till himlen. Varför inte? Han har inte fått sin lön än. Han ligger i graven och är död, precis som vi läste. Lönen, det finns ingen lön för de döda.
Det är inte tiden för det. Så har vi en annan. Johannes kapitel 11, vers 11 och 14. Står det om Lazarus. Det diskuterades där. För Jesus sa att han sa vår vän Lazarus sover. Och de förstod liksom inte det här. Men om han sover kan vi inte bara väcka honom. Säger Jesus, Lazarus är död. Det är en annan slags sömn som jag försökte uttrycka här. Och när Jesus dog så hände också något speciellt. Kapitel 27, Matteus 27, vers 52. Där står det, gravarna öppnades och många heliga som hade insomnat fick liv i sina kroppar. Det här var en speciell uppståndelse som hände utöver det vanliga. Men poängen i den här texten är, det står de många heliga som hade vad? Insomnat. De hade somnat in. Igen, Bibeln beskriver döden som en sömn. Andra Samuelsboken kapitel 7, vers 12. Står det, när din tid är ute och du vilar hos dina fäder. Står inte lever, det står vilar. Faktum är att Bibeln refererar till döden som en sömn hela 66 gånger i 17 olika böcker. Det är ganska tydligt. Om man hittar, låt säga, vi kan räkna upp några texter som kanske är lite sådär, på ytan kan det verka som att ja men det kanske är ett liv efter döden här. Men 66 gånger så liknar Bibeln döden med en sömn. Det är inte några få texter, det är ganska tydligt. Och vi har sett flera av dem nu, fram tills nu här. Saltaren kapitel 115, vers 17. Så står det, de döda prisar inte Herren. Också en intressant text. De prisar inte Herren för de är just döda. De vilar, de sover. Vi kan varken prisa Herren eller göra någonting annat. Vad står det här på skärmen? Är det någon som kan försöka sig på att läsa? Vad står det här? Bara säg högt. Kan någon försöka? Låt oss äta farmor, står det. Det står inte låt oss äta farmor. Och det var en dödsdömd fånge som skulle begravas i gryningen. Under natten kom ett telegram till fängelseön med ordalydelsen avrättas, ej benådad. Avrättningen verkställdes men några timmar senare så kom ett nytt telegram. Nu med korrekt kommatering. Avrättas ej, benådad. Vad var skillnaden? Skiljetecken, komma, var på fel ställe. Så en person som skulle bli fri, han dog för att de hade satt kommatecknet på fel ställe. Så placeringen av ett skiljetecken kan faktiskt vara en fråga om liv och död. Låt oss äta farmor är hur vissa skulle skriva det när de egentligen menar låt oss äta, komma farmor. Kom farmor, låt oss äta. Och det här har hänt i Bibeln också. När man skrev Bibeln så fanns det inte skiljetecken som vi har det i vårat språk. Och det har ställt till med några problem. Jag ska nämna ett sådant problem. I Lukas kapitel 23, vers 43. Och jag vill gärna att ni följer med i era egna biblar så att ni ser det här tydligt. Lukas kapitel 23, vers 43. För här säger Jesus någonting. Han hänger på korset. Han har två banditer, en på varje sida. Och den ena som försvarade Jesus sa till den andra, men vi har inte gjort något fel, vi förtjänar att dö. Den här mannen är oskyldig. Och Jesus säger, sannerligen säger jag dig, och jag läser nu som det är med kommateringen här, eller med skiljetecknet. Sannerligen säger jag dig, idag ska du vara med mig i paradiset. Så står det i de allra flesta biblar. Det är bara ett problem. De texterna vi har sett på fram tills nu, de indikerar något helt annat. De indikerar att det ska låta så här. Sannerligen säger jag dig idag.
du ska vara med mig i paradiset. Så du kan läsa det på båda de här två sätten. Men den som har översatt det här har tänkt att ja, men Jesus han menar det här, så då sätter vi skiljetecknet där. Och om den som har bestämt skiljetecknet skulle haft rätt, då kunde vi förvänta oss att Jesus var med den här personen i himlen samma dag som de dog, eller hur? Det var ju det han sa i så fall, om det var rätt. Men vad sa Jesus två dagar senare? I Johannes kapitel 20, vers 17 så ser vi det väldigt tydligt. Johannes kapitel 20, vers 17. Jesus sa det till henne: rör inte vid mig, ty jag har ännu inte farit upp till fadern. Jag har inte varit i himlen än, säger Jesus. Rör mig inte. Okej. Jesus om någon borde väl ha gått till himlen direkt när han dog. Men åtminstone kan vi väl säga att den här, om den här person, om det var sant som den som har tolkat det här och satt skiljetecken, så skulle Jesus ha sagt: ja, men jag har varit där och jag träffade den här banditen som jag lovade att han skulle vara där idag. Men han sa helt motsatt. Så med andra ord, det stämmer inte, det här skiljetecknet. Så det är bra att tänka på. Det jag tror Jesus ville poängtera är helt enkelt att han kom ett löfte den dagen. Jag säger det idag, framför alla: du ska vara med mig i paradiset. Det är det Jesus ville uttrycka. Säger några kanske, men det finns ju en liknelse, eller den här historien om en rike man och Lazarus, Lukas kapitel 16. Vi har inte tid att gå in på den i detaljer, men för er som känner till den ska jag bara nämna några saker där. För många använder det här för att bevisa om dödens tillstånd. Problemet är bara att det är så uppenbart att det här är en liknelse, det vill säga inte en sann historia. Och liknelser ska aldrig tas bokstavligt. Det är väldigt överdriven förklaring. Till exempel att en droppe vatten skulle göra skillnad på en person. En droppe vatten och läggas på tungan. En som liksom är i helvetet och brinner där, det är varmt. Skulle det göra någon skillnad? Nej, absolut inte. Men enligt den här liknelsen så gjorde det det. Och sen ska de frälsta komma till Abrahams famn. Alltså det är så många saker här. Kommunikation mellan himlen och helvetet, eller dödsriket. Alltså det är tydligt att det här är väldigt mycket symbolik och då en liknelse. Och det står ju faktiskt i många biblar som de har gett en överskriften, liknelsen om den rike mannen och Lazarus. Så varför berättar Jesus då det här? Vad var poängen egentligen? Poängen var inte att berätta om dödens tillstånd. Poängen var, han berättade den här historien. Det var en historia de kunde känna igen sig på från den här tiden. Han använde ordet Hades, dödsriket, som många kanske tolkar som helvetet då. Som kommer från grekisk mytologi. Och det här handlar om att ha sanningen och inte dela med sig av den. För då, om man gör det, så kan det en gång komma vara motsatt. De man tror kommer till himlen, de kommer inte dit. Och de man inte trodde, som hade fått väldigt lite ljus. Vi ser här Lazarus som var hungrig, tänk andligt sett. Han ville ha sanningen och han levde upp till det lilla ljuset han hade. Men de skriftlärda, den rike mannen här som hade liksom allt möjligt, ja, han tog inte vara på möjligheten. Men, säger du kanske, kan inte de döda kommunicera med de som lever? Eller se vad de levande gör? Jag har ju egentligen svarat på det, tycker jag. Eller Bibeln har svarat på det egentligen. Men vi kan gå till predikaren igen här. Predikaren kapitel 9, vers 56. 5-6. Predikaren 9, vers 5-6. Det står: de som lever vet att de ska dö, men de döda vet ingenting och får ingen mer lön, för minnet av dem är glömt. Vi har läst det här, men jag vill poängtera en sak. Deras kärlek, deras hat och deras avund finns inte mer. Aldrig mer
har de del i vad som sker under solen. Aldrig mer. Som andra ord, det kommer inte en tid då de kan kommunicera med de levande fortfarande. När tas de rättfärdiga till himlen och får evigt liv? Uppenbarelseboken kapitel 22. Jag var inne på den texten tidigare, men nu ska vi se på den kort här. Uppenbarelseboken kapitel 22, vers 12. Jesus säger: se, jag kommer snart och har min lön med mig för att ge åt var och en efter hans gärningar. Så tiden är inte kommit än för lönen som Gud ska ge till dem som tror på honom. Med andra ord, ingen kom till himlen före lönen ges. Följ med mig till första Thessalonikerbrevet kapitel 4, verserna 14-17. Första Thessalonikerbrevet 4, 14-17. Här står det ett fantastiskt löfte. Följ noga med. Eftersom vi tror att Jesus har dött och uppstått, så tror vi också att Gud ska föra fram dem som insomnat Jesus tillsammans med honom. Ty när en befallning ljuder, en ärkeängels röst och en Guds basun, då skall Herren själv stiga ner från himlen, och först skall de som dött i Kristus Jesus uppstå. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland moln tillsammans med dem för att möta Herren i rymden, och så skall vi alltid vara hos Herren. Det här är ett fantastiskt löfte. Vi kan leva i det här hoppet om att en dag snart så kommer Jesus. Han kommer för att väcka upp de döda som trodde på honom. Han kommer för att ta med de som är levande och tillsammans möta alla de här i luften och ta dem med till himlen. Då kommer lönen. Först då kommer lönen för de döda som har dött i Kristus. Och jag är glad att det är verkligen Gud som ska döma. Det är väldigt lätt att döma personer som har dött. Ja, den där personen kommer inte komma till himlen. Alltså, om vi ser bara på den här rövaren på korset. Det visar bara det lilla som skulle till. Vilket ju egentligen inte är så litet. Men ett omvänt hjärta. Han gav sitt liv till Jesus. Han bekände sin tro på Jesus. Det var det enda som skulle till för att Jesus sa: du kommer bli frälst. Och det finns de personer som på sin dödsbädd bekänner Jesus före de dör. Och har de gjort det genuint kommer vi se dem i himlen. Men det är inte rekommenderat att vänta till din dödsbädd före du gör det. Det är att spela rysk roulette. Det blir väldigt, väldigt mycket gambling får man säga. Och dessutom, om vi lever med Kristus här och nu, det är det absolut bästa livet vi kan leva. Även fast många tror att jag vill leva ute i världen och sen när Jesus kommer, då ska jag omvända mig. Eller strax före jag dör. Du lurar dig själv. Livet ute i världen, det är inte det livet som ger oss sann glädje. Det är bara Gud och hans vilja som kan ge oss sann glädje. Så det andra jag vill att ni ska komma ihåg som vi har fastslagit nu är: de som dött i tron kommer inte direkt till himlen utan ligger kvar i graven. Och vi kan lägga till fram tills Jesus kommer tillbaka. Och om ni har sovit fram tills nu måste ni vakna. För nu ska vi se varför det här temat är så extremt viktigt. Om vi tar fel, som jag sa i början, det kan leda till att vi mister evigt liv. Och jag hoppas att ni kommer se varför. För det finns nämligen en lögn om döden. Och vet vart den lögnen kommer ifrån? Det kommer från Satan själv. Vad var han sa till Eva? Till Adam och Eva? Nej, ni ska inte dö om ni äter den här frukten. Du ska inte dö. Var det sant eller var det inte sant? Det var en lögn. En ren lögn. Och den här lögnen är en av de grundläggande trospunkterna i Satans rike. Du ska inte dö. Vet ni varför? Det är för att han använder sig av den här lögnen.
att lura folk att de kan bland annat samtala med de döda. Och i själva verket är det han som samtalar med dem. Hans onda änglar. Och han vet att när du tar del av det, då är det på hans sida, vare sig du vet eller inte. Då får han makt över dig. Han får tillåtelse att göra olika saker. Och han har genom alla tider kunnat utföra stora gärningar genom människor som påstår att de får sin kraft från de döda. Du har till exempel de egyptiska spåmännen i Andra Mosebok 7:11. Om ni minns när till exempel Aaron kastade sin stav framför egyptierna, så blev den till en orm. Egyptierna gjorde samma sak. Skillnaden var vart de fick sin kraft från. Ena fick kraft från Gud, den andra från Satan. Då har kvinnan i Endor som kallade fram Samuel, profeten Samuel, som var död. Och det var ju i själva verket inte Samuel, men där visade Samuel framför Saul. Och det var ju i själva verket en ond ande, men han imiterade Samuel i minsta detalj. Och det kan Satan göra. Han kan imitera vem som helst och hans demoner. De är experter på det. Vi ska komma tillbaka till det här om ett litet ögonblick. Det här medlet är en av de sakerna Satan kommer använda sig av, inte bara nu, men ännu mer i framtiden. Spiritismen ökar exceptionellt. Och det går inte alltid under namnet spiritismen. Den finns, det här medlet finns till och med bland kristna utan att man ens vet om det. Eller man, vissa kanske vet det, men då kan de inte kalla sig kristna längre. Faktiskt så säger Bibeln så här. Det säger om Satan och hans tjänare att de förklär sig till rättfärdighetens tjänare och till och med till Kristus själv. Andra Korinthierbrevet 11:15. Som andra ord, Satans änglar, de kan förklä sig till vilken som helst person och lura människor. Till och med till Kristus själv. Och det kan vi förvänta oss se i framtiden. Och världen kommer att tro att Jesus är här. Det finns redan många falska kristusar i den här världen som har lurat många. Men Satan själv, står det här, kan till och med bli luras att han är Kristus. Och vi har inte tid att gå in på det här temat nu så mycket. Jag vill bara nämna det, men kanske under ett senare möte. I Uppenbarelseboken 13 och 16 och så vidare, där läser vi om att det kommer uppstå en falsk väckelserörelse i sista tiden. Och här ska man se under och tecken och alla möjliga saker som kommer bedra världen. Det vill säga, mirakel händer och man ska säga att det måste vara Gud för att det är mirakel. Och vet ni varför? En orsak till det är för att många inte tror att det finns en djävul. Det är ett annat av Satans stora bedrag, är att gömma sig eller få folk till att tro att han inte finns, men att Gud finns. Och då kan man lägga all skuld på Gud. Då får folk en fel bild av Gud, och det är det som har hänt. Det är det som har lett så många till att gå förlorade, för att de har fått en helt fel bild av Gud. Och den bilden av Gud, den felaktiga bilden av Gud, finns i samhället idag. Överallt. Jag ska berätta ett par erfarenheter. För några år sedan, en del år sedan nu, så... Låt mig berätta den andra först. Jag gick in i en kyrka, jag ska inte säga vilken, för det är inte så viktigt att säga vilken. Jag gick in i en kyrka. Jag var inne i en kyrka, och där kom en kvinna och hennes dotter in. Och efter ett tag så pratade jag med dem. Jag såg att de gjorde lite konstiga saker. Jag tänkte att de ber kanske på sitt speciella sätt. Jag förstod att här är det någonting övernaturligt som händer. Det här är inte bra. Hon stod där och kände i luften. Och jag hörde att hon sa till sin dotter: känner du det?
igen och igen. Känner du det? Nej, nej, inte än. Och så liksom hon bara andades tungt. Och jag pratade med henne sen och hon berättade för mig hur hon var kristen. Men hon sa också att hon var medial. Ett annat tecknamn för där onda andar faktiskt är involverade, måste jag säga. Hon berättade för mig, ja, men jag såg döda själar som vandrade här. Det är de som tidigare arbetade här. De vaktar kyrkan. Hon pekade där och då. Ja, jag ser fantastiska färger. Och det är så, vilka känslor här inne. Alltså, här är energi, säger hon. Och där, framför den där statyn till det här, där helgonet, där är det mest energi i hela kyrkan. Och jag visste väldigt gott vilken energi det där var. Det var inget annat än onda andar. Hon pekade ut vad hon såg, de döda människorna gå fram och tillbaka. Och där stod jag och häpnade. Jag har aldrig hört något liknande. Jag har hört det, men inte liksom medan man står och pratar med personen. Och det var väldigt mycket fokus på känslor och upplevelser. Åh, det är så fantastiskt. Och så berättade hon för mig hur jag hade en lila färg runt hela mig. Och det var tydligen något positivt. Och ja, jag kunde fortsatt och berätta, men jag tror ni ser poängen. Det finns en strid mellan gott och ont. Och det är inte så att Satan respekterar och stannar utanför varje kyrka och säger men jag kan inte gå in här. Ibland kan han faktiskt gå in. Det beror på. Satan kan få tillåtelser att göra saker. Han kan få tillåtelser, ingångsportar till våra liv om inte vi aktar oss. För om vi förlorar våran tro på Gud ett ögonblick så är Satan där och han kan få kontroll över oss. Och sen kan vi gå ner i en negativ spiral och det ena leder till det andra. För ett antal år sedan så deltog jag i något som heter Hälsoexpo. Och där vi hjälpte olika människor och gav råd om hälsoråd då, hur de kunde få bättre hälsa. Och helt på slutet så fick de möjligheter att berätta lite vad de var intresserade av. Och det var en kvinna då som var intresserad av vad händer när vi dör. Och hon var intresserad av också av övernaturliga saker. Och jag skulle besöka den här kvinnan då, ja, något år senare. Så det var ett tag, ett ganska lång tid, eller inte ett år. Det var väl ett halvt år kanske. Men det var liksom ett bra tag efter att hon hade sagt att jag är intresserad av det här. Så jag kontaktade henne. Och vi blev eniga om att hon ville se vad Bibeln säger om det här temat. Så vi skulle titta på det tillsammans. Och jag kom in i hennes hus. Och jag såg direkt att här är det någonting som inte stämmer. Här är det något övernaturligt, övernaturliga krafter här. Jag såg på massa olika symboler, små saker som såg ut som små avgudar. Och jag visste ju att hon var intresserad av övernaturliga saker då, men jag förstod inte att hon var involverad i övernaturliga saker. Så hon började bara prata ganska snabbt om hur hon såg döda själar vandra omkring, som om det var något helt normalt. Jag bara, va? Hon sa att jag har gåvan att skicka bort de onda andarna, för det finns både onda och goda andar. Och hon har den gåvan och folk ringer henne om det är en onda ande i deras hus och hon ska komma dit och slänga ut dem liksom, och liksom skydda huset då. Hon berättar flera historier då. Bland annat så inne i sitt eget hus då hon hade en hund. Och hunden till och med registrerar när det är onda andar där. Hon kan prata med dem. De har samma personlighet som när de levde. Ägaren till huset, gamla ägaren till huset där de bodde till exempel. Samma personlighet. Hon kan kommunicera med dem. Men i själva verket, visst vet ju jag självklart att det här är ju, det är inga människor vi pratar om. Det är Satans änglar, demoner. Och hon fick också veta saker före de hände. Till exempel om någon skulle dö. Hon fick veta det. Hon fick den här känslan av att nu ska den här personen dö. Och flera sådana saker som bara verkligen hände i verkligheten sen. Och här
Hon börjar prata mer om, ja, sanningen kommer inifrån. Det är något väldigt populärt att säga idag. Här i Sverige. Sanningen kommer inifrån. Vi måste lyssna på kroppen, vi måste lyssna på våra känslor. Mitt emot Bibeln säger helt motsatt. Vårat hjärta är, vad står det på svenska? Vårat, jag kommer bara ihåg på engelska. Our heart is deceitful above all things, who can know it? Vårat hjärta är bedrägligt, står det på svenska. Det vill säga, vi kan inte lita på det som kommer inifrån. Vi kan bara lita på Gud. Vi kan lita på Guds ord. Vi kan inte gå efter våra känslor. Men i alla fall, hon sa, ja, men jag tror sanningen kommer inifrån. Och vi började prata. Och hon trodde på Jesus, hon trodde på Bibeln. Men så kom jag fram till att hon trodde inte på hela Bibeln. När jag konfronterade henne lite grann så var liksom, ja, nej, men det där tror jag inte är sant. Det är sant, men inte det. Så hon valde ut. Och det är så gör vi ofta, vi människor. Men för henne var det bara så tydligt liksom. Sen sa hon något intressant. Jag tror inte på djävulen. Och jag tänkte nu när jag gick över den här erfarenheten igen, tänkte jag, wow, hon tror inte på djävulen. Det öppnar en port för djävulen att kunna lura henne, verkligen. Alltså, och många andra människor genom hennes arbete. Och ja, Bibeln är väldigt tydlig på det här. Lyssna på den här texten, då kommer ni förstå allvaret i det. Tredje Mosebok 20, vers 27. När någon, man eller kvinna, befattar sig med andebesvärjelse eller spådom, ska denne straffas med döden. Man ska stena honom, blodskuld låder vid honom. Det låter som en grotesk vers. Men vet ni varför det här var, Gud såg så allvarligt på det här? För att när folk håller på med spiritism och så vidare, genom vare sig du kallar det spådom, vare sig du kallar det ditt eller datt, det är så allvarligt att det kan leda folk till att mista sitt eviga liv. Och därför tror jag Gud sa, den här personen måste dö. För att det är så allvarligt och det är så lätt att andra dras in i det där. Jesus kom till den här jorden för att frälsa oss. Han levde ett perfekt liv. Han dog för dina och mina synder. Han segrade över döden och dödsriket. Därför har han makt till att ge alla oss som tror på honom evigt liv. Om Kristus verkligen är livet för dig, så behöver inte du bekymra dig vad som händer när du dör eller när en familjemedlem dör. Jag hoppas ni har sett att Bibeln säger tydligt, den här personen vilar. Det är inte så att personen kan se allt du gör eller att personen lider. Personen vilar. När Jesus kommer tillbaka kommer han väcka upp de rättfärdiga döda och ta med sig dem tillsammans med de rättfärdiga levande till himlen. Uppenbarelseboken kapitel 1, vers 17 och 18. Där står det: när jag såg honom följa ner som död för hans fötter, och han lade sin högra hand på mig och sa det, var inte förskräckt. Jag är den första och den sista och den levande. Jag är död, och se, jag lever i evigheternas evigheter och har nycklarna till döden och dödsriket. Vissa översättningar säger helvetet. Ordet betyder dödsriket. Så Jesus är den enda som har nycklarna till dödsriket, inte Satan. Om de döda vilar tills de får sin lön, de har inte fått sin lön än, de vilar. Vi behöver inte vara bekymrade för döden om vi har vårt liv rätt med Gud. Om vårt liv inte är rätt med Gud, om inte vi lever det liv som Gud kallar oss till att leva. Inte bara lever vi ett miserabelt liv, men dör vi så står vi utan att få lön från Gud. Få den lönen han önskar ge var och en. Han betalade ett högt pris. Jesu eget liv, Guds son. Det priset är högt. Och det finns fantastiskt hopp i det för oss alla. Oavsett vad du har gjort så finns det nåd och förlåtelse.
Har någon av er sett den här mannen? Han, jag tror han dog var det 1998, så att det är ett tag sedan nu. Väldigt speciell man, Roger Morneau. Han drogs in i spiritismen som ung. Det finns väldigt mycket spännande. Jag ska ge några tips och några resurser, men jag ska bara berätta några korta grejer. För han har varit inne i den här satanistmiljön. Och det bekräftar bara det Gud har uppenbarats genom sitt ord till oss. Väldigt intressant. Så många spännande saker. Men till exempel, så han kom in i ett, han var på väg in i ett hemligt sällskap då, med liksom, vad som man kallar det, satanistkyrka. Men liksom inte vem som helst, men en av de privilegierade. En av de som verkligen fick veta saker. Och han var liksom, han var på vippen att komma in till att bli liksom verkligen en av de, de privilegierade. Men så han levde, alla de som kom med i där, de fick liksom sina gåvor, de fick liksom välja lite vad de ville. Och han ville veta till exempel, en sak tror jag han bad om eller erbjuden om, jag kommer inte ihåg, var att han skulle få veta nummer, han spelade på hästar. Och han skulle ville veta vem, vilken häst som vann och sådär. Så han, det var en lite komisk historia, så han kom till ett ställe eller där han spelade på hästar då, och han vann ju igen och igen, och helt otroliga, alltså, som ingen la pengar på, han la ju massa pengar. Han vann igen och igen och igen, för att de onda andarna berättade för honom vilket nummer han skulle skriva. Till slut så blev han inkallad till chefen av det här spelbolaget och säga, försvinn härifrån. Vi vet inte vad du gör, men vi vill inte se dig här igen. Självklart, han tog ju alla pengar. Men han fick veta många saker från en satanistpräst när han var involverad i det här. Och så han fick verkligen veta många saker bakom kulisserna. På 1700-talet, bland annat, så hade satanistprästen berättat då, så hade satanans änglar ett stort möte om hur de skulle bedra världen strax före den stora striden mellan Gud och Satan skulle avslutas. Några av de sakerna som Roger fick veta av satanistprästen, det var att Satan skulle bland annat fokusera på vissa områden han skulle arbeta genom och nå folk och lura folk. En av dem, nummer ett, läran om att Satan och hans änglar inte finns. Han har verkligen lyckats med det. Och därför tror väldigt många idag på ett liv efter döden, att man kan kommunicera med de döda. Det är en konsekvens av det. Att man, antingen att man inte tror på det, eller att man inte tar det så allvarligt. Att nej, vi behöver inte vara rädda för den onda. Nummer två, hypnos. Som man skulle arbeta igenom. Och det finns säkert många olika former. Det finns vissa som menar att du får en liknande effekt av att titta på en typisk underhållande film. Hur den är satt samman. Det gör att bland annat att frontallappen bara tappar sin förmåga att se, att ta rätt beslut och så vidare. Och tänka rätt. I alla fall. Sen var det evolution. Evolutionsläran. Och det har ju gått emot Gud. Verkligen. Det har ju väldigt mycket. Ateism har ju kommit därifrån. New age. Och det är ju något som är väldigt populärt. Även fast man kanske inte använder det begreppet. Här i Sverige bland annat. Och sen var det också ett annan punkt som han nämnde, var helighållande av söndag. Och det här är alltså Roger, alltså det här är en person som fick veta av en satanistpräst. Han var ju inte alls kristen självklart, han var ju snarare motsatsen. Prästen sa så här: genom att hålla den dag på vilken mästaren Satan har placerat salvelsen av sin auktoritet och makt, hyllas han oavsett vem folk tror att de tillber. Så helighållandet av söndag var han pratade om då, alltså, som inte var Guds dag. Och det här skulle också lyftas fram, att vi måste pushas senare i samhället faktiskt, när det kommer en svår tid med bland annat naturkatastrofer och världen liksom verkligen ser ut som den håller på och går under. Då, det var enligt vad satanistprästen sa då, att Satan har planerat och lyfta upp den här dagen ännu mer. Och sen var det läran om att man kan tala med de dödas ande.
Så att det var några av de sakerna han fick veta som Satan skulle fokusera det här bedraget på. Och det här stora bedraget skulle man lyckas med genom en lära om att själen är odödlig. Det är alltså inside information från den ondas bedrag som vi har där. Så genom läran om att själen är odödlig. Och den här satanistpressen, han sa, enligt Satan själv behöver inte en person att söka de döda andarna för att vara involverad i så kallad nekromanti. Låt mig definiera det. Jag hittade en definition på nekromanti är häxkonst varvid man genom besvärjelser åkallar andar från de döda. Så satanistpressen sa att du behöver inte direkt söka de döda andarna för att vara involverad i det här. Han sa, allt han behöver göra är att tro på ett liv efter döden. För nekromanti är tron om att människan har en odödlig själ. Så den som tror att människan har en odödlig själ är involverad i nekromanti, säger satanistprästen. Så med andra ord, om man tror på ett liv efter döden, att själen är odödlig, som Bibeln talar helt emot, som vi har sett på, då, enligt satanistpressen, så är man involverad i att söka de döda andarna. Och prästen förklarar att när människor tror på en odödlig själ så öppnar de sig själva för att bli helt lurade av demoner. Eftersom de ger demonerna en möjlighet att personifiera de döda och få folk att tro på deras lögner. Och Roger Monod, han såg det här flera gånger själv. Alltså, personer som var personifierade, alltså exakt hur de var som personer när de levde, såg han genom att demoner liksom personifierade dem då. Hur kan du skydda dig mot Satans bedrag runt döden? Nummer ett, studera Guds ord. Det är så viktigt att vi känner till vad Guds ord säger. Annars kommer vi bli lurade. Och som jag var inne på tidigare, det här är ett av de stora bedragen i sista tiden enligt Uppenbarelseboken. Alltså fel förståelse av döden och spiritism. Så studera skriften. Nummer två, ta avstånd från allt som har med spiritism att göra. Film, musik, annan underhållning, kvitta dig med allt. Och sen nummer tre, bön. Och här finns några resurser om någon är intresserad senare. Roger Monods bok En resa in i det övernaturliga. Finns på engelska också. Den kan man hitta, tror jag, i pdf till och med. På YouTube ser ni här, kan ni hitta intervjuer med Roger Monod. Väldigt spännande. Sen finns det några bibelstudier online på amazingbiblestudies.com. Det finns på flera språk, bland annat på svenska. Där tas bland annat temat upp om döden. Jag hade förmånen en gång att studera det här temat som vi nu har sett på med en person. Om döden och om helvetet, vad Bibeln säger. Och den här kvinnan som jag studerade med, ni skulle sett, hela hennes ansikte förändrades på de där två timmarna vi satt där och studerade. Hon ville bara ha mer och mer. Jag sa till henne, som jag alltid brukar säga, att lita inte på det jag säger om inte det stämmer med Bibeln. Och ni skulle sett vilken förändring man såg i den här kvinnans liv bara genom att förstå vad Bibeln säger om döden. Vilken lättelse det var för henne. För nu är det ju inte så att längre att folk, de döda, kan se vad hon gör och att de lider för att du lider, eller som många lär ut. Eller ett evigt brinnande helvete som Bibeln talar emot. Nej. Döden är en sån. Så hon gick runt till massa folk och sa, vet ni vad? Hon kunde inte behålla för sig själv. Hon sa, vet ni vad? När man dör, hon gick runt och berättade vad Bibeln säger. Döden är en sömn och så vidare. Och så pekade hon på mig och sa, det är inte han som säger det. Det står i Bibeln. Hon var så glad. Ni skulle sett. Det var helt fantastiskt att se vilken förändring det blev. Bara genom att få en korrekt förståelse om döden. När Jesus kommer tillbaka, eller vi säger så här, det är den tredje punkten jag vill att ni ska komma ihåg. Jesus är den enda som har nycklarna till dödsriket. De döda kommer inte att väckas upp igen före han kommer tillbaka. Och det var en dam från Ungern, en rektor på en skola. Hon deltog i ett bibelseminarium, och just den här kvällen så gick talaren igenom temat om vad Bibeln säger om döden.
Och han såg där i salen att när han såg tårar trilla ner för kinden till den här kvinnan. Och efteråt så gick han och tog folk i hand som hade varit där. Och han frågade, hur mår du? Hon sa, jag är lättad. Lättad över vad då? Det här året, sa hon, har varit så svårt för mig. Väldigt hårt. Först förlorade jag min man. Sen förlorade jag min dotter. Sen förlorade jag mitt barnbarn. Och hon säger, jag var rädd att antingen så led de när de såg mig. När de såg mig lida. Eller så plågades de av att jag, eller de plågades i skärselden eller helvetet. Så hon kämpade med det. Hon kunde inte släppa den tanken av, vad hemskt. Hon sa, i vilket fall så var jag orolig för dem. Tack så mycket, sa hon. Och sen gick hon. Nästa kväll kom hon tillbaka. Och vilken förändring, och jag kan förstå det eftersom jag har sett det själv. Vilken förändring i den här kvinnans ansikte. Hennes ansikte bara lyste av frid. Och efter det här mötet så sa talaren till henne, jag ser att det är något som är annorlunda med dig. Ja, sa hon. Igår kväll var den första natten jag kunde sova på flera månader. Jag lättade över att veta att mina nära och kära inte lider, men snarare vilar i frid. Har du förlorat den du älskar? Har du varit orolig och undrat om de lider eller om de ser dig lida och plågas av det? Att de skulle titta ner på dig från himlen eller titta upp från helvetet eller vad man nu tror. Jag är glad att veta att min farfar som dog igår, att han vilar. Han vilar i frid just nu. Precis som vi säger när vi, man kan läsa på gravstenar. Rest in peace, eller vila i frid. Jag hade den här någonstans som försvann. Vila i frid, det är verkligen det de döda gör. Och Jesus säger, saliga är de döda. Saliga är de döda som härefter dör i Herren. Jag säger anden, de ska vila sig från sitt arbete, ty deras gärningar följer dem. Ditt och mitt hopp finner vi i uppståndelsens kraft. Vårat enda hopp är Jesus. Och vänta inte att ge ditt liv till honom om du inte har gjort det för fullt och helt. Inte bara en del. Låt honom inte bara vara en del av ditt liv, men den viktigaste delen av ditt liv. Det är avgörande i det här livet om vi är andligt levande eller andligt döda. Det är det handlar om. Det är det den stora striden handlar om. Är du andligt levande eller är du andligt död? Om du är andligt död så finns det hopp. Och vänta inte med att göra någonting med det. Jesus sa, jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Vilket löfte. Jesus är vårt enda hopp. Och genom tro på honom så kan vi leva även fast vi dör. Men den tiden kommer först när Jesus kommer tillbaka och väcker upp de som har dött i tron på honom. Och han vill ta med oss till ett bättre ställe. Önskar du att ta emot Jesus, det enda hoppet om evigt liv. Det enda hoppet om uppståndelsen. Han kommer att förändra ditt liv. Låt oss be tillsammans. Himmelske far, vi har sett på ett viktigt tema från ditt ord. Och Herre, det är många av oss som lider på olika sätt. Det är många av oss som har förlorat sina nära och kära. Men vi vet, Herre, nu efter det här gått igenom det här temat att de vilar i graven. Och vi lever i hoppet om uppståndelsen. Att vi ska kunna träffa våra nära och kära igen en gång. Och tillsammans, om vi har bekänt våran tro för dig, gett vårt liv till dig, så att vi tillsammans kan möta Jesus i luften den dag han kommer tillbaka. Att han ska kunna ta med oss till dig. Att vi ska kunna leva i himlen i fullständig frid. Och att den stora striden mellan gott och ont ska avslutas. Så att vi för evigt ska vara säkra. Och
ja, uppleva en oändlig frid och glädje som vi knappt kan föreställa oss. Jag ber att du ska vara med dem som strävar kanske just nu, att du ska ge dem tröst och hopp. Och jag vill tacka dig för den stora nåden som vi har i Jesus Kristus. Jag tackar dig i Jesu namn. Amen.